I november förra året avslöjade DN att 18 kvinnor anmält kulturprofilen Jean-Claude Arnault. Tidigare i år lades förundersökningen ner gällande vissa delar men nu väcks alltså åtal gällande två fall av misstänkt våldtäkt mot samma kvinna. Vid det första tillfället i oktober 2011 misstänks Arnault först med våld att tvinga sig till en handling jämförbar med samlag. Enligt åklagaren ska han sen ha utnyttjat att kvinnan försatts i ett hjälplöst tillstånd och haft samlag med henne. Två månader senare, i december 2011, misstänks han ha våldtagit henne när hon sov. Det finns ett flertal vittnen som åklagare Kristina Fågt menar ger starkt stöd åt målsägandens berättelse. Ett av dessa vittnen är en psykiatriker som kvinnan ska ha träffat. Förutom förhör med denne åberopar åklagaren en journalanteckning som kopplas till deras samtal. Arnaud nekar till alla anklagelser som riktas mot honom. Hans advokat Björn Hurtig säger efter åtalsbeskedet att hans klient är både bestört och uppgiven.